du vill köpa riktigt billiga FIFA Coins eller FIFA Points account, går du in på fifacoinszone.com. Använd min rabattkod Kano för 5% rabatt på ditt köp och fråga mig inte varför jag har Kano som rabattkod. Jag tycker alla ska göra som ni ser på skärmen och hjälpa Clueless Swede och bli av med Broadband TV, ett nätverk. Om ni inte vet vad jag snackar om, gå in och kolla i beskrivningen till hans video. Men gå in på Twitter, använd en bild, hashtagga FreeClueless och tagga både Broadband och Clueless för att hjälpa han. Välkommen tillbaka och släppa till en ny video på kanalen. Idag är det dags för Footdraft igen. Det är Tuckerace delen av Footdraft. Jag sa tidigare att jag kanske skulle göra det här. Det var någon som ville att jag skulle göra det, så nu har vi det här idag. Vi ska köra Footdraft med Foot-token som vi fick från accountet där vi har The Tuckerace. Så allt vi får från den här packen och sånt idag, det kommer gå till potten i The Tuckerace, vilket är sjukt nice. Vi kan få riktigt bra coinbonus. Men ja, jag är redan ratade lag. Ni ser det på skärmen nu. Det är väl sista där, det är 5 backslinjer, 95 i kemi. Men vi har Royce, Aubameyang, vi har Özil, Boateng, Martinez in form, Schick, Record Breaker. Vi går även, vad fan, kontrollen är död. Så vi kan inte gå ner på bänken. På bänken har vi Ronaldo, 96 rate, den bästa i formen. Vi har vanliga Messi, grymma supersub. Så nu kör vi första matchen i draften, förhoppningsvis så tar vi oss till final och vinner den. Men jag är så jävla dålig alltså. Vi har motståndarna för lag. Åh, 86 i kemi med en riktigt bra spelare. Neymars 90, Ronaldo, Messi, Krusjövaken form, Douglas Costa som center mitt. Men ja, det är bra spelare, dålig kemi och jag ska vinna det här. Vi har Aouba här, vi har Aouba redan efter en minut. Aouba hittar Özil, Özil skjuter! Hur kan Özil missa? Mycket vackert, vackert. In till Aouba, Aouba! Här då, Gundogan, Gundogan, Gundogan skjut! Åh nej! Första gången är på min planhalva, för fan. Han ska inte få mål. Ta bort den här, ta bort den här, ta bort den här. Nej, nej, alltså hans första läge. Hans första, alltså hur kan det där gå in? Det här har FIFA, så här har FIFA varit för mig i flera veckor. Messi, men nu då på den här hörnan. Özil in där, har vi någon? Nej! Här då, här då, här då, Royce. Ah, ni spelar i vägen. Aubameyang då, Aubameyang då. Vi tar inlägg, vi tar inlägg. Nej, domar, straff! Nej. Asså, alltså. Ja, nu då kan vi skapa någonting. Har vi Messi där, Messi, Messi. Men Messi gör mål. Ta bort den här, ta bort den här. Men check, check. Record Breaker är så fucking dålig. Vad gör check, vad gör han? Han sträcker inte så upp arm. Aubameyang, snälla, snälla. Nej, han kan inte köra fucking mål. Vad är det? FIFA. Där är halvtid, det står att han har 7 skott, men det är inte farliga skott. Schick har varit väldigt, väldigt, väldigt dålig. Jag tar på honom de där 2 målen bara på han. Jag kan inte göra någonting åt det. Och alltså, jag ska ha 2 mål och han ska ha 0. Nej. Ta den, ta den, han ger 3-0, han ger 3-0. Visst är det ett riktigt mål, för jag chansbröt med backen. Men 3-0 till han är så jävla orättvist. Klischi, men åh! Ronaldo! Ronaldo, skjut, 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 men åh! Kom igen, Klein, skjut! Men sätt den då, men vad fan! Gundogan, skjut, mål, mål, nej! Ja, men hur kan han få frispark? Hur fan kan han? Jag hade inte ens bollen! Snälla råd! Nu gör mål, men jag kan inte ens göra mål! Gör ett fucking mål alltså, jag blir så jävla lapp! Så fucking offside alltså, det är så jävla irriterande! Hur kan han vinna med 3 fucking 0? Det är helt otroligt! Alltså Peter Cech Rekerek är den sämsta målvakten! 2 fucking mål i början! Om inte de 2 målen hade kommit hade fan inte gjort samma misstag när jag försökte chansbryta och kontra och skapa möjligheter. Det är tack vare Cech Rekerek att göra den här matchen. Hur fan kan han bli lagets bästa jävla spelare alltså? Det är helt sjukt! Han var värdelös, 8 räddningar, men 2 tabbar liksom. Vad håller han på med? Här ser vi statsen, jag har 11 skott, han har 13. Han har skott långt utifrån, visst jag har 2 långt utifrån. Men han förtjänar inte 3-0. Det där jag hatar med FIFA, jag har blivit så dålig på FIFA. Jag får AIDS emot mig, jag kan inte göra någonting. Många kommer hata på att jag gnäller så mycket, men det har blivit nästan varje gång jag spelar. Det är skitdrygt om man tröttnar på det liksom. 2 vanliga guldpack, 1 lånepack, jag skiter i vad det här är. Jag kommer bara diskarda skiten. Då får vi 1300 mynt därifrån. Samma sak från andra. Då har vi 3000 mynt. Vi fick 3000 mynt bonus i Taco Race, vilket är segt. Vi fick kaka. Men det är 3000 mynt i matchbonus. Och ja, om ni vill se mer Footdraft, jag är skitless på FIFA. Men
lämna en like, vi får Robben, visst det är nice. Men lämna en like på videon om ni vill se mer draft, om ni vill se mer taco race och grejer. Alltså, FIFA just nu är så jävla dåligt. Jag kommer gå över till NHL snart alltså.